Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar. Glimt Sport besökte Färjestad under en träning i Löfbergs Arena cirka en vecka innan seriestarten. Och vi fick ett snack med några av spelarna samt den assisterande tränaren Peter Popovic efteråt. Oskar Bäck, dags för en ny säsong. Hur känns det? Det känns bra. Det är roligt. Det är lite ovissbar det här med pandemin och allt. Men vi får ju bara köra på liksom, så hoppas på det bästa. Du tog ett bra kliv förra året här. Och vad har du jobbat med under sommaren? Ja, nej, det började släppa loss mer på slutet här och känns riktigt bra in i slutspelet. Och ja, jag har fortsatt att köpa på bra under sommaren, så hoppas på att kunna ta upp det nu och fortsätta hela den här säsongen på samma vis. Ja, du har spelat mycket fjärdekedja här och gjort det i starten på säsongen här också. Har du tankar på att komma upp i arken eller? Nej, alltså, eller självklart vill man väl det också, men alltså, jag kommer liksom göra det som är bäst för laget liksom, och köra på så hårt det går. Så ja, får jag se vart det går leder. Laget i år då, som du tycker jämförs med tidigare? Ja, väldigt svårt att säga. Hade ett riktigt bra lag i fjol liksom. Kändes som det kunde gå långt i slutspelet där också. Så. Men vi har kommit ihop bra nu också. Det känns riktigt intressant för året. Det gör det. Hur har de här månaderna i Karlstad varit de första? Det har bara varit bra. Jag kom in bra i laget och alla är väldigt trevliga och verkar som en väldigt fin och koslig by, så allt har varit jättebra. Och nu är det ju dags för seriepremiär och allting, med ett av favoritlagen inför året, hur tänker du på det? Tycker jag. Vi har ett väldigt bra lag och väldigt många skickliga spelare och skridskostarkt lag som vi längtar att komma ut och få tävla. De som inte har sett det så mycket, vad är det för någon typ av målvakt? Du får beskriva det själv. Ja, men lugn målvakt som försöker tävla mycket och jobba hårt. Du har ju spelat en del tunga matcher, upp och ner, kval och grejer här för SHL-plats. Så att, lite erfarenhet av stora matcher har du? Ja, alltså det har varit lite, vad ska jag säga, jag är lite heldig som har fått uppleva de matcherna, så jag tycker bara det är kul med sånt, så förhoppningsvis så får vi ha lite publik nu framöver också. Och du känner till Färjestads målvaktstradition? Ja, jag gör ju det, så jag har fått jobba lite nu med masken och väldigt, väldigt duktig målvaktstränare som verkar väldigt bra, så allt är bra här. Om jag inte har räknat fel här så är det 13:e säsongen det här. Så kan det nog vara. Hur har det känts ut på isen här och hur har det känts att komma in i träningen de sista veckorna? Jo, men det känns bättre och bättre för varje dag och vi jobbar hårt för att vara i matchform på nästa lördag. Vad tänker du? Du har ju många upplag utav Färjestad att jämföra med. Jo, men det känns bra. Vi har bred trupp, mycket unga spelare som kommer hit för att utvecklas, så det ser positivt ut. Motståndet då, vart ska man, är ni med där uppe tror du? Ja, det är såklart, det ska vi vara. Det är alltid våra målsättningar att vara med där uppe, så det är inget i år. Du fick till det riktigt här andra delen av förra säsongen. Ja, precis. Jag kom in där lite olyckligt med Linkan att han skadade sig. Jag hade behövt honom hela säsongen, men det öppnade upp en plats för mig och fick spela med Lillis och Rydahl där. Så det flöt på ganska bra sista del. Då får man ställa om lite i skallen i spelet. Ja, precis. Jag hade en ganska defensiv roll innan och gick över till en offensiv roll. Så det blev lite skillnad, men det kändes bra mot slutet, absolut. Hur kör du på laget i år då, med förra året? Hur känns det? Jo, men det känns bra tycker jag. Det är såklart vi har lite kvar att slipa på i spelet. Jobba på det varje dag, träning och ska sitta absolut till seriestarten. Det är ju en stor populär sport som har kommit på padel här. Det säger att du är bäst. Ja, precis. Ja, jag fick lite tjuvstart när de öppnade i Örebro och fick spela lite där, så det är väl lite därför också. Albert Johansson, dags för en ny säsong här. Ja, nej, men det ska bli kul. Och det var länge sedan man spelade seriespel sist, så det ska bli kul när det drar igång.
signa med Detroit här och bli kvar här. Vad tänker du om säsongen som kommer? Nej, men just med signingen där så tror jag att det är jättebra för mig att vara kvar här. Jag tog kliv förra säsongen och jag hoppas kunna ta ännu mer kliv säsongen som kommer. Nu kör du på laget då i år. Det är ju lite konkurrens på baksidan i Vitanen. Kom in när du vill ha en plats på pointen där. Ja, nej men exakt. Men det är så det ska vara ett lag. Liksom. När man har ett lag med många bra gubbar liksom, då blir det konkurrens. Och det är det som behövs för att vi ska kunna bli ännu bättre. Ja, Peter Popovic, nu är det bara cirkusveckan kvar här till man släpper pucken. Tankar, va? Det känns som vi har hållit på ett tag. Ja, det är väl antagligen för att det inte varit något slutspel förra säsongen, så det känns som att jag har hållit på länge. Så att det ska bli skönt att komma igång. Och det här med träningsmatcher som ni har gjort upp och så här, det har ju blivit ett annat sätt här att sätta ihop det laget på det viset. Ja, det har det blivit, och det är väl för att CHL liksom försvann, vart skjutet, så tappar vi ju matcher där, så vi har liksom fått jaga träningsmatcher nästan. Men det är ändå skönt att vi har några, så att vi inte bara tränar. Men det ska bli skönt att komma igång, så får vi se hur mycket publik det inte blir då. Det här med laget, har ni ändrat spelet någonting eller strategi? Vi har ändrat lite grann, har vi gjort i pressspel och i egen zon. Okej, okay. Ja. Nog om det ungefär, ja. Men annars laget, om vi ställer målvaktssidan, om vi säger så, då, där Haukeland, Arvid Holm, där, vad säger du där? Ja, men det ser bra ut tycker jag. Arvid har ju en hel säsong i kroppen nu, fortfarande unglovande. Haukeland har ju både gjort landskampen med Norge och varit i finska ligan, så att han har ändå liksom varit med och varit i Sverige förut också och spelat, så att det ser bra och intressant ut tycker jag. Backsidan här då, där är det lite trångt i pipen. Ja, där är det. Det har varit trångt där, och det har varit väl trångt sen Jesse kom tillbaka då. Men en väldigt väldigt bra såklart och positiv förstärkning för oss. Han är rejäl, han är stark, han är bra både offensivt och defensivt. Ni har några fler sådana här killar nu som kan spela på pointen här nu? Ja, sen har du ju Blammen från förra säsongen som gjorde mest poäng utav backarna. Sen har du ju Albert som går på säsong 2 också då såklart. Du är nöjd med backsidan? Ja. Forwardsidan här då, tapp på Linus Johansson och Marcus Nilsson, men här ska ju Jakob Nilsson gå in och ta en av rollerna. Vad tänker du där? Jo, men det hoppas jag och tror. Och både offensivt och även då såklart i ett powerplay hoppas jag då. Så att det är ju Jakob där, sen även Olle Luxell och även Jakob nummer 2 då, Petersson där. Så två yngre killar de här sista. Ja, de här yngre killarna, Luxell och Petersson här. Det har ju blivit enklare att välja Färjestad nu de sista åren, när man har lyckats utveckla spelarna. Ja, men absolut. Som sagt, var fortfarande väldigt unga och lovande och utvecklingsbara spelare som jag tycker är lyhörda och som kör och tävlar varenda dag på träning och match. Så att det är kul att se dem. Vad tänker du när det gäller allt motstånd här? Ska man, är det topp 2, topp 3 eller vad? Ja, vi absolut ska vi vara med där uppe. Det ska vi. Jag vet inte, vi har väl egentligen inte sagt någonting än om just det målsättningen. Men självklart vill vi vara med där uppe. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar.